Då ska jag bestämma absolutbeloppet av vektorn v plus u plus w. Om v är det där, u är det där och w är det här. Så jag börjar helt enkelt med att räkna ut vad v-vektor plus u-vektor plus w-vektor är för någonting. Så jag tar v-vektorn, minus tre fem adderar med u-vektorn, minus 2, minus 4 adderar med vektorn w som är 3, 7 och då får jag minus 3 subtraherat med minus 2 som är minus 5 minus 5 adderat med 3, det är minus 2 5 subtraherat med 4, det är 1 plus 7, det är 8 så V plus U plus W är lika med den här vektorn. Så absolutbeloppet av V plus U plus W är då detsamma som minus 2 i kvadrat adderat med 8 i kvadrat och kvadratroten ur det. Så minus 2 i kvadrat det är 4 och 8 i kvadrat det är 64. Så det här är alltså kvadratroten ur 68. Så svar. Svar. Absolutbeloppet av v plus u plus w är detsamma som kvadratroten ur 68 längdenheter.